Nyckeln för lyckad innovation i en självstyrande organisation, det är att involvera alla i innovationsarbetet. Eftersom varje person ansvarar för sitt eget arbete och sin egen utveckling, så måste också organisationens utveckling vara allas ansvar. Så vad är viktigt att tänka på? Här är tre tips. För det första, avdramatisera hela innovationsbegreppet och låt det även omfatta de små dagliga förbättringarna. Då blir det mycket enklare för alla att känna ett ägarskap över frågan. Se också till att ta vara på varje persons unika innovationsstyrkor. På så vis så kan varje person i organisationen göra max av sin talang. Och framförallt, börja göra. Det är så lätt att fastna här uppe och försöka tänka ut den optimala lösningen. Men i själva verket så handlar det väldigt ofta om att bara börja testa, experimentera, labba. För det är när vi gör saker som verklig utveckling och förändring kan ske. Och resultatet då? Ja, men organisationen blir snabbare och mer relevant eftersom idéerna kan uppstå där behovet faktiskt finns. Och dessutom så får varje medarbetare chans att maxa sin potential, vilket gör att organisationen får ut maximalt av varje rekrytering.